Ni kanske undrar, vad är det jag har på min rygg? Jo, det är så att det är en madrass. Så till för när man boldrar, alltså klättrar utan rep. Jag har ingen aning var det går att klättra. Jag har sett någon bild uppe på skutan så här. En stor sten. Jag ska försöka hitta något liknande. Där är det toppen. Nu ska jag ner här. Mycket snö det var. Kolla här. Nu tror jag att jag vet hur jag ska klättra. Jag ska klättra. Nu kör vi. Det gick inte! Jag fryser av händerna! Så jag klättrar lite. Och nu måste jag hinna ta en bild innan solen går ner.